Det var jobbigt, jag blev ju klassad som dvärg redan i sjuan. Det kostade, jag hade så otroligt stora fötter. Så jag vet inte. Du! Vet du vad vi ska testa? Om du tar och blundar, så ska vi testa en metod på dig. Så om du tar och blundar och tänker något positivt som får dig väldigt glad och varm inombords. Ska vi testa det då? Okej, kör du? Är du med? Ja? Känns det bättre nu? Från idéer kan jag sänka, haft tonsteg eller kanske höja till och med.